Men hur mår du? Vem är den här svårast av? Jag har gjort det hela dagen. Det här kommer vara... Det är bara för att du försöker tänka, hur ska vi ha den här konversationen? Nej, men det. Förstår du? På ett professionellt sätt och inte bara bakom stängda dörrar. Hur kändes det efter att du hade, eller när du var klar med dina tolkningar? Ni fick göra många fler än oss. Gud, jag minns att jag liksom spelade inte in dem förrän jag hade varit där. Jag antar att Du hade inte spelat in någonting? Jag hade gjort skisser, förstår du, men jag hade liksom inte spelat in. Jag hade liksom spelat in så att bandet visste vem skulle spela. Jag gillade verkligen att göra det på det sättet. Alltså att man skriver en låt. Spelar den många, många gånger. Och sen spelar in den liksom, för att då dels har man landat i den på ett annat jag sätt. Fattar vad det är jag ska göra. Jag har fått träffa personerna vars låtar det liksom, det bara blir en helt annan grej. Alltså, vet du vad det sjuka är just med hela den upplevelsen? Det är ganska käft av mig. Jag har aldrig fått, alltså jag trodde inte att det skulle vara en upplevelse som jag skulle tycka var särskilt. Alltså, förstår du? Nej, men jag hörde, jag har samma här. Men du var en, jag pratade med dig faktiskt om det när jag fick förfrågan. Och bara, vad tycker du? Du bara, gör det, det är värt det. Så jag var såhär, okej, men vad är det värt det för dig? Och du sa det upp mötena. Ja, att det finns ju ingen annan plats, tycker jag, där man kan få det mötet som man får där. För man träffar ju de här människorna, eller vissa av dem kanske man aldrig träffat, men man träffar ju dem rätt, man träffar dem på Grammis efter fest. Alltså man pratar ju inte med människor, det är bara så här, hej hej, och man bara så, jag gillar dig och typ så här, men man, och att få sitta där, dels som typ, ja men jag var ju yngst där, och att få sitta och prata med människor som har gjort det här aslänge, men gör någonting helt annat, och vissa har liksom åkt runt hela världen, och annan har inte gjort det, liksom har spelat på mindre, men alltså liksom så. Och det var bara skönt att få perspektiv på hur det kan vara, men också få känna igen sig. Exakt. Det är faktiskt att få känna igen sig, att det är ändå det i musiken, för vi alla kommer från alla olika. En sak jag fick lära mig där var hur mycket respekt man ska ha för dansbandskulturen. Men de jobbar hårda. Sis. Alltså jag blev dansbands... Ja, ah, nej. Alltså det var liksom... Jag gick från 0 till 100. Jag kom hem och jag bara... Leende guldbina. Alltså jag pumpade allt. Jag bara, det här är fett bra. Så det fort någon sa någonting om Kiki, jag bara... Säg någonting om Kiki Danielsson en gång till en avokerad. Alltså, cause she is Beyoncé, förstår du? Nej, men jag hör dig. Hon är min sån där moment var ju Siw Malmkvist. Nej, men snälla. Alltså, jag vill säga, hon är en stjärna. Det är klart hon är den första svensk som har varit på bild. Ja! Alltså, det är klart hon är hon. Alltså, 84 bast, hon tog upp sitt ben och lade det, förstår du? Brock up. Förstår du? Jag var så här, alltså, hon är G. Och jag fick många frågor efter att jag varit där som var så här, men Sabina, hur var det egentligen när du satt där och fick höra liksom, alltså folk som tolkade dina låtar? Var det verkligen, alltså så här, jag bara, snälla, alltså förstår ni vad det betyder att någon har tagit någonting som du har gjort, suttit på det, grubblat över det, skrivit om det, gjort det i sitt eget? Alltså bara det är så här stort liksom. Så att för mig, det spelar liksom ingen roll. Det är alltså, exakt, det spelar liksom, allt blir bra då. Allt blir bra, allt exakt. Allt är bra då. Ja. Man sitter inte där och bara, vad gjorde du för någonting? Nej, liksom. Exakt. Alltså, men jag tror folk också säger... Men det är också för att det inte bara blir låtar, det blir så mycket annat som är kopplat till det. Det är inte bara att lyssna på den här låten, utan det är som att det finns sättet för en annan konstnär att visa respekt för din konst. Alltså, så man känner ju sig jätteärad. Och jag, helt ärligt, åkte dit och tänkte, för jag hade jobbat så mycket innan jag åkte och var bara så här... Det här kommer vara påfrestande, för du har precis kämpat och gjort ett helt album och sen gjort de här låtarna, och nu ska du åka in och spela in film i flera dagar. Så det här kommer vara jobbigt. Men åker dit, jag vill inte ens hem. Jag vill inte hem. Förstår du? Jag säger, fan, jag borde ha sagt att jag stannar hemma. Du bara, jag bor här nu. Nej, men förstår du? Och det här rummet man fick, jag mådde bra. Maten. Ja, men de som bara... Och det är så sjukt att man sitter där och spelar in i, vad är det, 6, 7, 8 timmar i sträck.
Och de här samtalen gör det så mycket. Alltså, jag satt där och bara så här, inne i allt alla sa hela tiden. Mm. Och kände mig aldrig liksom uttråkad. Vad är den största skillnaden som artist i Sverige efter och före Så mycket bättre? Mm. Vad har varit den största skillnaden liksom, som du har märkt av? Så jag, min publik har alltid varit, alltså live, har alltid varit väldigt blandad. Det har liksom inte varit, utan det har varit unga, medelålders, äldre. Men det känns som att efter Så mycket bättre så kunde liksom hela familjer komma och kolla med. Att man kunde se en mormor, en mamma, en liksom. Vad fint. Jag tror det, och kanske typ att jag fick åka till ännu mindre städer, alltså så. Exakt. Vilket jag tycker är asnice. Hur påverkar det dig då? Men det var ju... dels tror förutom jag... att det, är en, det blir en moment i ens liv, fast man inte tror det hela upplevelsen. Gud ja. Men finns det något annat så här, känslomässigt sätt det har påverkat dig för? Nej, men alltså, fan, jag har alltid varit för gemenskap, men det blev bara tydligt att jag verkligen är för det. Alltså, att, liksom, i musik också? Ja, att vara tillsammans, göra saker tillsammans, att sjunga tillsammans, att skriva. Alltså bara att man... Det öppnar den för en ja, och värld. Att bara så här... du vet att jag har alltid haft många olika typer av människor runt mig. Mm. Men det känns som att det fick en att säga, gud vad det finns så mycket bra i olikheter. Olikheter, alltså, exakt. Och jag tror att jag kanske drog mig mer mot det efter det. Att jag liksom... ville lära känna. Jag kanske blev mer så här mer peppad inför kanske. Ja, men typ. Och sen så blev jag ju ett fan till asmånga som jag inte liksom hade kanske lyssnat på någon. Innan liksom. Ågorna. Det är så, alltså det är säkert min favoritlåt som har gjorts på den plattformen. Tack. Den är ju magisk. Uno. Men? Jag bara, Uno! jag bara, just slow that bit down. Jag bara, nej men verkligen, jag tycker den är verkligen en... jag vet, det var ett moment, verkligen, att göra den. Och att få prata med Uno om den. Mm. Så det visade sig att vi hade liknande... Så när han berättade, nu blir det så svårt för mig att förklara exakt vad det var han sa, för jag kommer inte exakt ihåg, sorry. Mm. Men han berättade liksom hans... men vad den betyder för honom, liksom. Och jag är rädd för vatten. Alltså, jag kan ju tycka att det är trevligt att vara i det, men när det är så här, jag tycker det är för mäktigt. Ja, det är liksom, it's powerful, och jag är så här, oh, I don't mess with that. Mm. Så, liksom. Och att då ta mig an en låt som handlar om att man ska låta vågorna gunga, liksom. Var väl lite som så här KBT för mig, för när jag var yngre, min storebror var på väg att drunkna, så det var en grej som var väldigt jobbigt. Och sen så när jag berättade det för honom, så var det som att han hade också någon så här liknande grej. Och då var det som att vi bara, okej, jag förstår varför jag fick den här låten och varför jag ska tolka den, liksom. Många sådana upplevelser med folk. Precis, jag har hört vad du har gjort. Jag har hört att det så. Jag har bara två kvar. Och så låter de avsnitten komma ut. Sen kan jag chilla. Jag vet inte vad som kommer hända. Nej, men jag vet. Det är jag vet vad som kommer hända. Ni vet hur det är. Okej? Okay? Varje säsong. Förstår ni vad jag menar? Varje säsong. Vad ska jag säga? Ska jag säga lite Linder? Vad än? Miriam Bright? Vad än? Sabina Dumba? Vad än? Benjamin Ingrosso? Vad? Kör vi. Nej men så är det. Du och Benjamin var de första jag frågade direkt vad ni tyckte. Och jag var men bara vad var din direkta känsla när du fick den frågan? Att vara med på tv. Att behöva synka. Att inte hålla koll. Var det det första du tänkte? Ja, det var inte musiken. Nej, musiken jag älskar jag. Alltså, förstår du? Jag älskar musik. Jag det var bara det på, sammanhanget. Alltså. Liksom. Sammanhanget. Vad som kommer med det. Att så här... om så här, media bara helt plötsligt intresserar sig för att fula sig på det. Alltså, förstår du? Alla orosmoment bara. Alltså, jag har vissa triggers när det gäller så. Mm, jag var så här,
Är jag där för att kunna sitta och synka i flera timmar? Att bli filmad och inte, tänka, alltså, inte behöva tänka på vad jag säger, men varför man vill ändå komma dit och vara autentisk och genuin. Men inte vara, kanske inte vill bara... Alltså, sjukt att det var din, för min, när jag fick fråga tänkte jag bara... Eller först bara, gud, wow, vad fint att få den frågan. Det är verkligen en ära, liksom. För så bara, vadå? Va? Vadå? De här människorna har så här mycket musik. Jag bara, man gör ett album, vad ska ni göra? Och så började jag tänka så här, bara, nej men vadå? Det, alltså, det blir lite, grej, typ. Ja, men jag tänkte, jag bara, ska jag verkligen göra det nu? Ska jag inte vänta lite tills jag har... Och så bara, först, nej, eller va? Va? Vänta, nu håller du bara på, Sabina. Nu försöker du bara hitta någonting. För att exakt. De, jag får ju också känna att jag måste lita på att de som har frågat oss vet vad de gör. Och det kudos. Vet de. De vet verkligen exakt vad de håller på med. De vet precis. De här bröderna, Gustav och Viktor Norén, alltså är typ så här, de mest alltså så här, magiska personligheterna jag har träffat. Men det var också hur de pratade om hur de gjorde vissa tolkningar i samband till människan de tolkar och vem de låten är dedikerat till. Alltså det var så här, jag satt där och fällde tårar och så kommer någon och som överraskade den. Det blir fint att vara där under de här dagarna man är där för att man får ta in musik på ett sätt man annars inte gör. Alltså man är där och man känner efter, alltså att man är liksom inte konserter som går man därifrån utan man sitter med allt det här. Det är väl därför det blir så himla så här. Oh, no, forget this in my life. Alltså för mig och jag sa direkt, jag bara, hade de ringt mig, jag bara, jag kommer. Nej, jag lovar, alltså jag vill tillbaka. Jag bara, jag väntar bara på att de ska ringa mig igen. Vi kan vänta några år. Jag bara, så... Nej, men på riktigt, jag hade inte bangat på att gå tillbaka för att jag kände att jag hade varit där för lite. När jag vill inte hem, jag kände verkligen så. Och det var inte det jag förväntade mig. Och det var bara skönt att komma hem med de insikterna. Tack också, alltså så här, jag har ju haft tur som har så bra, snälla musikvänner som har peppat mig, typ du. Och just det, jag ska ringa dig när vi ska göra en låt på svenska. För det här måste ske, känner jag. You heard it here first. Det finns du får på henne, okay? Men det kommer. Du har det här, om hon inte gör det. Ni vet, då är det på mig. Vi är nu ska ta.